Om man ska använda sig av gaffe i kemin så behöver man förr eller senare skriva en kemisk formel med hjälp av Google Docs, ordbehandlaren som hör till gaffe. Och där kan det vara några knep som gör det lättare. Först och främst så måste man veta hur man skriver en isotop, till exempel jod-125. Och sen även hur man skriver en kemisk reaktion. Vi börjar med isotopen. Om vi säger jod-125, lätt att skriva med papper och penna på pappret. Men hur gör man det inne i GAFES och Google Docs? Jo, man börjar med att välja infoga och sen ekvation. Infoga, ekvation. Sen väljer man matematiska operationer. Och där i matematiska operationer sväljer man den som ger överskrift, superskrift och subskrift. Upphöjt och nedsänkt. Notera att det som blir, står före i det som kommer vara där. Och nu kommer ett annat som att skriva helt enkelt ett blanksteg med upphöjt och nedsänkt efter. Vi börjar med isotopen. Vi först trycker vi blanksteg och sen trycker vi på vår höger pil. Och då kommer vi ner till den nedsänkta siffran. 53 i det här fallet. Sen trycker vi höger pil igen. Och vi kommer upp till upphöjda siffran, superskriptet. Och där ska vi sen. Vi använder alltså piltangenterna på tangentbordet. Oftast längst ner till höger på de flesta tangentbord. Nu har vi fått siffrorna. Och allt kvar är att vi trycker återigen höger pil på tangentbord. Och skriver atomslaget. I stora i förstås. För jod. Om reaktionsformen då? Ja, vi tar enkelt. Två vätgasmolekyler, en syrgasmolekyl blir två vattenmolekyler. När vi låter knallgasen reagera. Så hur går det här till då? Jo, vi har i ekvationerna igen. Men nu när vi ska skriva en kemisk formel som till exempel H2O. Då använder vi den som bara ger en nedsänkt siffra. Ett subskript. Och med hjälp av det så kan vi lätt enkelt skriva till exempel 2H2O gas. Plus 2O2. Notera. Vi är nere vid nedsänkta siffran. Subskript. Sen när vi ska få själva reaktionspilen. Ja, då går vi till nästa steg i ekvationseditorn. Och väljer pilar. Väljer en högerpil. I, där. Och sen avslutar vi med reaktionsprodukten. 2O2. Gas. Klicka utanför ekvationsrutan och eller gå med pil på tangentbordet och du är klar.